Ja, Wikegård här. Känns det som att det där med Modo sitter ganska bra. Men dagens samtalsämne får väl självklart bli Hugo Stenbeck som har hittat till Malmö IF och framförallt han hittat Percy Nilsson som jag känner rätt så bra. En kille som har jobbat häcken av sig och varit smart i affärer, Percy Nilsson, även om han kanske ibland på lite skit så är det så, skrapa ihop massa stålar och så har vi då Hugo som jag vet inte hur mycket han har jobbat, förmodligen inte mycket alls, men har fått och ärvt en jävla massa stålar. Två gubbar i alla fall med mycket pengar. Och Percy förstår ju att man kan inte ha det här laget hålla på och halka omkring i allsvenskan halvdåligt och dessutom lär den här klubben gå konkurs så småningom kan jag tänka mig, MIF där, att det är jävligt jobbigt för dem ekonomiskt. Och Percy förstår att det måste ha ett bra elitserielag så det kommer en 8, 10, 12 000 där till varje hemmamatch gånger 27, 28 plus eventuellt slutspel. Det är en 30, 35 fulla arenor per år där nere som man ska kunna skrapa fram. De övriga lagen, de typ Färjestad, de här tappar publik. Frölunda, Färjestad, Linköping behöver skära i kostnaderna, löner. Då kommer MIF dit med ny, då kommer Höken dit med ny öppen trut och stora köttbitar som hänger ut i munnen. Som spelarna kan börja ta i och tjäna lite pengar. Men det gäller att hitta en organisation där som är proffsig. Alltså en stark sportchef med ett bra nätverk. Sätta en värdegrund vad föreningen står för först. Det är inte bara att det är pengar utan man står för någonting annat. Uppträdande, hur man behandlar varandra, hur man behandlar ja, egentligen allting. En riktigt tajt värdegrund som ledare och spelare och ja, samarbetspartner kan förhålla sig till. Så det finns någon typ av plattform att stå på. Det tror jag är oerhört viktigt att göra. Men Rödhöken nu, han springer runt och blir matad med små frön här nere nu. Alltså Malmös Rödhök. Det är dags att komma upp igen och börja jaga stora bufflar eller vem man vargar i Karlstad och lite annat smått och gott. Så att jag tycker att det är häftigt. Jag vet inte hur de ska få till det. De måste ju använda sig av någon som är duktig på att bygga lag, bygga organisationer och jag vet inte riktigt vem. Jag är säker på att Leif Borgs namn kommer dyka upp. Jag är säker på att eventuellt Kent Norbergs namn kommer dyka upp. Fast han kanske inte gjorde så bra ifrån sig just i sista föreningen här. Och så vidare. Så att jag tycker i alla fall att det är spännande och Malmö ska ju självklart vara med den regionen och den arenan så ska man ju vara i högsta serien. Och ja, kul när det ruskas om. Härligt. Kom igen Percy! Hej då!